Gungar det på ankan? Oj! Ska du gunga en gång till? Ja, sätt dig på ankan då. Ja, en gång till. Gung, gung. Kan du inte gunga en gång idag? Jag har sett dig och gunga på sig. Där framme jag. Ja. Och fötterna ja. Ja, vad bra. Nu då? Fram och tillbaka. Gung, gung. Håll i då. Ja, håll i gunga.